Ja, Hej, jag heter Anders Ekholm är vice vd på Institutet för framtidsstudier. har ett förflutet på regeringskansliet kan man säga. Där jag har varit på finansen, utbildningsdepartementet, arbetsmarknadsdepartementet och senast åtta år som analyschef på socialdepartementet. Så jag har jobbat väldigt brett med välfärdsstaten kan man säga och också skattetransfereringar och ja, ja hela skiten går det gott. Utom utrikespolitiken, och den, för den är för svår för mig. Jag tänkte börja prata lite grann om framtiden. Alltså kan vi säga någonting? Kan vi göra prediktioner på framtiden? Vad kan vi säga i så fall? Vad finns det för drivkrafter? Och så, vidare? så tänkte jag prata lite mer om vård, skola, omsorg men eftersom skola och omsorg är rudimentära, riktigt banala nästan när det kommer till att samla data kring sin verksamhet så vet vi inte så mycket kring skola och omsorg. Utan jag tänker ta de flesta exemplen från vården som precis Per var inne på. Mest mognad, faktiskt trots att kanske avståndet också till det vi skulle vilja göra också Störst då. Eh, och störst. Sen tänkte jag prata lite grann om hur kan det då bli här i samhället då, i framtiden. Jag kommer behöva prata mycket snabbare än vanligt eftersom det försvann en kvart precis från min eh, tid här. Eh, så jag får gå upp en faktor eh, 25 procent ungefär. Eh, ja. Vad kan vi då säga om framtiden? Eh, jo, idag så vet vi vi har tillgång till så bra data, vi har så bra datamaskiner. Vi har så mycket data och metoder att vi vet precis att Nej, vi kan inte göra fasta prediktioner av framtiden. Men vi tror ändå att vi kan se något meningsfullt om framtiden. Hur kommer det sig? då? Jo, det är för att vi börjar förstå hur världen faktiskt fungerar. Och världen är inte komplicerad, världen är något helt annat, världen är komplex. I dagligt tal så använder vi ordet komplex och komplicerat lite grann som synonymer, men så är det inte alls i tekniskt sammanhang. Va? Utan Komplexa maskiner eller fenomen och organisationer är något helt annat än komplicerade. Och för att ta ett sånt exempel så alltså har vi här en komplicerad produkt en smartphone den innehåller över en miljard transistorer. Det finns ingen nu levande människa som vet precis vad varje sån här transistor gör här i men vi kan ändå göra ganska bra prediktioner för hur de kommer att bete sig va? Vi kan ju till min mamma som är 70 bast och hon fattar okej okay, jag drar med fingret här i föreställer hon och hon som ett problem med att de är så torr och hymer men sen hittar hon någon hudkräm. Uh som gjorde att även kapacitativa skärmar kände gamla tanters fingrar. Så det, det, de löste det. Sådär. Men, eh, men när de liksom ser att ja, nu bläddrar i den här appen och sen så kommer en ny app så jag provar samma sak, ja, men då bläddrar jag där också. Så det, det är lätt att göra prediktioner trots att det är ett väldigt komplicerat system. Det är i för sig så att vi inte kan göra liksom, prognoser på alla komplicerade system, till exempel SJ som ett väldigt begränsat komplicerat system. Det finns ju bara liksom, 300 mil räls eller vad det nu kan vara. Eh, och, eh, men det kan ändå hopplöst att göra prediktioner på när tågen kommer eller inte. Dock försöker man göra det och så kallar man det för tidtabeller eh, och så går det halvbra. Eh, för att säga att det går jättebra så undviker man att mäta när det inte går något tåg alls, då är det punktligheten eh, toppen, säger man. Så det finns alltid sätt att se på sin egen, egen, egen verksamhet på lite olika sätt, uppifrån och nerifrån. Men ett komplext system då, vad utmärker det? Jo, ett komplext system som ni ser här, det här skulle kunna vara internet, där kanske facebook och det där skulle kunna vara youtube eller något sånt där. Eller så är det hur man sprider sexuellt överförbara sjukdomar. Va? Då finns det så här noder som har otroligt många sexuella kontakter varje år, Alltså 300 och sådär. Och så andra som har lite mer normalt antal noder, så ser vi här spridningen till exempel av det. Eller så kan det vara något annat fenomen så här i samhället som vi vet börjar liksom så här, i nätverkssammanhang, hur det liksom sprider sig. Vad ni började med när ni klev på scenen, en applåd är ett nätverksfenomen. Då vet ni att om ni börjar applådera, om en börjar applådera liksom så här plötsligt så, och så ekar det väldigt tomt och tyst, där, så, så ingen hakar på. Då finns det en väldigt väl utsatt tid när någon till kan haka på. och Sen måste någon till haka på också för att det ska börja byggas upp till en applåd. Va? Men om det fallerar där i början på applåden, ja, då kommer det liksom så här dö ut. Va? så kommer alla sitta och skruva lite och säga oj det där var pinsamt. Liksom. Eller om man skrattar på fel ställe på en bio. Eller sånt där. Eh, det, det, det funkar liksom inte. Men det här krävs för att det ska byggas upp. Och då å andra sidan, va? om 95 procent applåderar, då kan ni inte sitta där och inte applådera. Nu sitter ju alla och tycker att det är det bra och kul, och så sitter du och inte gör det. Då drar jag med så måste jag nästan göra det. Även om jag precis vaknade och var på teatern och så, nu applåderar alla bravo. Och så, liksom så att dras jag med i det här fenomenet. Och Det är ett nätverksfenomen. Och vi börjar förstå nu att världen är mer av nätverkskaraktär och mer av komplexa system än att det är ett enkelt system. Vad utmärker då komplexa system? Jo, komplexa system har då interaktivitet emellan oss. Va? Det är ju det som händer i applåden. Det är Ingen som bestämmer. Utan någon, Vem som helst har makten att börja en applåd och sen måste folk haka in. Utan det är liksom det kollektiva eh, beteendet som vi samlar här. Och det kollektiva beteendet kan vi beskriva i matematik som fiskstim eller fågelstim och så vidare. Och allt ökar i grad faktiskt även i mänsklig interaktion i nätverk. Eh, ekonomi till exempel och sådana saker. Vi kan till och med börja få matte för att kanske bubblor, bubbelfall och sånt där på, på, på priser på tillgångspriser, aktier eller bostäder och sådana saker. också. Men i huvudsak, så, eftersom vi är komplexa, så är det svårt, kanske till och med omöjligt att göra prognoser. Om ni tänker på, på jobbet, om ni till exempel sitter någon dag på en arbetsgrupp eller på en enhet och säger att vi borde lösa det här och det här. Va? Så säger någon, så här, ja, men det är inte så här? Och, tycker vi, så börjar vi liksom fundera, på så, här, så är det nog. Men så säger någon, vänta är det inte tvärtom? Jo, just det, är det. så glider vi över dit. Så är det någon tredje, ja men så är det ju. Ja, så glider vi över dit, så glider vi runt här, liksom så här, mellan olika personers åsikter. Vi bollar dem lite grann och vi utvecklar dem och så vidare. Sen plötsligt säger någon, så här, nej hörni, nu är klockan tolv, nu är det lunch, ska vi göra som vi precis sa? Sen så fortsätter vi efter sen. Och då är det egentligen lunchen och klockan 12 som bestämmer vad vi bestämmer oss för. Hade lunchen varit klockan ett hade vi kommit till ett helt annat resultat. Alltså, plötsligt så blir det liksom infrastrukturen, någon sorts ramar som plötsligt vi slår i som gör att där tippar systemet över till ett beslut. Men vilket beslut? Ja, det vet vi inte riktigt. Hade lunchen varit halv tolv till exempel, hade det kanske blivit ett jättebra beslut men nu hade vi glömt bort det och så hittade vi på något mycket sämre. Eh, till exempel. Eller tvärtom. Och Då kan man dela upp system på det här sättet. Man kan dela upp det i simpla system, komplicerade system, komplexa och kaotiska, eller så kan det vara fullkomlig oordning. också. Och problemet med vård, skola och är att vi, vi ser alltid vård, skola, omsorg som ett enkelt system. Och därför kan vi ha best practice, alltså det, det vill säga det finns en determinant. Va? Det, det, det har en determination i, du kan säga att gör vi A så får vi B, och det får vi alltid. Och det innebär att om vi hittar en bra skola, ja då säger vi, då går vi dit och tittar vad gör de gör på den här skolan. Vi skriver ner det, kodifierar det genom en riktlinje eller någon sån där idé och så går vi till nästa skola och inför exakt det där och så får vi bra resultat. Problemet är att det funkar nästan aldrig. För... Det är inte ett enkelt system, va? det är feltänkt, helt feltänkt. Några enkla saker finns, det finns ganska många enkla saker i delar. Va? Nu snöar det, låt oss ploga, det är en så enkel sak. Va? Så det är inte så svårt, Men om du till exempel skulle börja fundera på okay, var halkar folk och bryter bena? var har de mest liksom, olyckor, hur kan vi optimera rutten för snöplogarna så att vi kör minimalt antal mil med lyftskopa eller plog? Ja, då börjar det bli komplicerat. Men egentligen kanske inte komplext ännu, utan bara komplicerat. Vi kan också exemplifiera med att om du i sjukvården kommer och har en väldefinierad tumör, till exempel, någonstans, säg en bröstcancer, och så vidare, då är vi jätteduktiga på det. Då vet vi precis hur vi ska göra, vi har en klinisk riktlinje, vi vet exakt, det finns en best practice att, att göra det här. Men går det till vården med lite annan åkomma, till exempel ont i ryggen, va? då är det genast över här. För ont i ryggen det kan vara att du har dåligt på jobbet, du har missbruksproblem, men det kan också vara en tumör, men det kan också vara uh, diskbrock eller vad som helst. Det är en komplicerad, lite mer komplicerad, det kräver analys och då fallerar vården. Och Det är för att vi tror att vården är eh, simpel, eh, så att inte ens komplicerad fixar vi. Men det är ju ännu värre. Va? När du som gammal person har kanske 10-15 mediciner, du har ett antal kroniska tillstånd, du kanske möter 400-500 personer i din resa genom vård och omsorg på ett år fördelat på kanske hundratalet besök va? och 20-25 kliniker, ja, då börjar det faktiskt bli komplext. Och Komplext är ett helt annat djur va? än de här enkla eller komplicerade. Men så länge vi tror att systemen är enkla, då tror vi att vi kan göra lagstiftning, vi tror att vi kan göra kompetenslyft och så vidare. Och det vet vi från bra forskning att, att eh, generella utbildningar har liten eller ingen påverkan på resultatet. Kliniska riktlinjer har liten eller ingen påverkan på resultatet. Hemsidor med information om hur man borde göra har liten eller ingen påverkan på resultatet. Utan Man måste börja kombinera de här olika sakerna. och då framförallt så måste man kombinera med mätning och titta på, okej okay, nu mäter vi resultatet av vad ni gör och då så får ni utbildning för att ni ska liksom se lite bättre hur ni gör och vi stöder dig i den här processen och då kan vi börja se lite mer resultat. Va? Så det måste vara mer av interaktion, mer stöd precis där det behövs och inte generellt. Va? Så det är ett av de stora problemen med generella åtgärder det är att de har liten eller ingen påverkan. Om det inte handlar om att till exempel bygga infrastruktur. Det är klart att, att tågen har mycket större möjlighet att ta sig fram om det finns det finns en infrastruktur av räls till exempel. Det är jättebra. Så, att, så att, Infrastruktur är en viktig fråga, men de flesta andra saker är faktiskt inte det. Va? Men ett komplext system, kan man göra då prognoser på det? Ja, om vi tar vädret till exempel. som då har, eh, När man försöker göra prognoser på vädret då, då tar man en kub på en gånger en gånger en kilometer, fyller den med temperatur, luftfuktighet, vindhastighet och så vidare från satelliter, från mätstationer, från väderradar radar och sådana saker. Och så har vi det data där. Och så sätter vi dem i en virtuell miljö där de lever, de här små kuberna. Men de interagerar också med andra datorer, i Norge, USA, Tyskland, Holland och så vidare, så där vi byter data med det här vädret. Så ser man de vädersystemen, de åker in så där på, från, från Atlanten och sånt där så ni har alla sett så här animeringen och glider in och ser vi nu nutid, var ska de nu ta vägen? Ja, det visar sig att väldigt små initiala förändringar eller, eller skillnader i förutsättningar kommer att göra att vädersystemen åker dit eller dit. Eller dit va? så att Det är stora skillnader. Så att vi kan inte göra så långa prognoser. Till imorgon har vi ungefär 60 i precision för vädret. Imorgon, va? Men, men sen så någonstans efter 10-15 dagar då raseras den modellen. Det kan bli vilket väder som helst. Va? Modellen säger ja, Det kommer bli någonstans mellan minus 50 och plus 40 grader. Det kommer bli vind eller inte. och så vidare va? Så Det vill säga En prognos som är helt riktig, det kommer att bli minus 50 till plus 40 grader, det är vi helt säkra på. Va? Så att prognosen är ju korrekt, men den säger oss inte så mycket, den är inte så meningsfull. Va? Men, visar sig att vi kan faktiskt göra meningsfulla prognoser om framtiden. Till exempel kan vi säga att ja, det kommer antagligen bli kallare på julafton än på midsommarafton. Inte alla midsommaraftnar, men i princip. Va? Så där har vi liksom säsongvariation, den är ganska meningsfull, för, för när vi planerar att bygga ett hus på sommaren ja, då bygger vi inte ett hus utan tak för att det råkar vara soligt en dag eller liksom utan isolering, utan vi tänker oss okej okay, vi kan ha en prognos på framtiden, det kommer bli kallare, om ett halvår så kommer det faktiskt bli kallare, ganska mycket kallare därför behöver vi bygga huset på ett annat sätt. Men det visar sig också att det finns så här underliggande strukturer som till exempel jordrotationsaxeln, den dippar lite grann i tolvårscykler, så vi kommer lite närmre och längre ifrån på norra och södra hemisfären, vilket gör att vi får några grader varmare och kallare. Eller den nordatlantiska oscillationen som gör att, att halvårsvis så hamnar de höga jetströmmarna i olika läger som styr mikroklimatet på jorden och så hamnar vi halvårsvis av lite kallare eller varmare väder. Va? Och då kan vi säga någonting på genomsnittsnivå om vad som händer, men vi kan inte göra en exakt prediktion, va? på julafton blir det 19 minus, så att säga. men vi, vi kan säga att det blir kallt. Och det är frågan, finns det något snarlika som säsongvariationen för, även för för ett samhälle, en ekonomi eller en ekologi eller den här typen av, av, eh, av komplexa fenomen. Och det visar sig att det finns faktiskt några sådana. Och den första den är demografi. Demografi är viktigt. Mycket i ett samhälle styrs av demografin. Alltså hur många gamla, unga, hur mycket barn föda, hur mycket dödlighet har vi? och så vidare. Så vidare. Till exempel så har vi just nu ganska många som befinner sig runt pensionsåldern. Och vi är som rikaste på vår pensionsdag, för då har vi jobbat ett helt liv och sen börjar vi knapra så att säga, på våra resurser. Alltså då är vi som rika. Så är det mycket folk, vilket det är just nu, 40-talisterna är runt pensionsåldern, ja då kommer vi ha mycket sparande i en ekonomi, räntan kommer att bli låg, risktagandet kommer att bli lågt, vi vill inte investera i saker som är läskiga, för vi vill ju ha pengarna inom ramen av, av några år bara. Eh, vi kommer inte att ha så mycket konsumtion, vi kanske till och med börjar sälja av saker va, för att vi ska börja inrätta oss i ett liv där vi bara matar ankor och inte håller på att liksom bygga massa saker. Va. Omvänt så kan man säga att om vi har ett, ett, ett samhälle vi är väldigt många som är i barnafödande åldrar, ja, då måste vi måla om och flytta ihop och köpa barnvagnar, och vi måste jobba extra för att finansiera det, och så kommer vi få en väldig liksom, tillväxt i ekonomin. Va. Så, att, så att på ekonomin så styr demografi väldigt mycket, men det styr ännu mer. till exempel så länder med väldigt låg medelålder startar krig i mycket högre grad än länder med väldigt hög medelålder. Va? För då orkar man inte. Jag skulle aldrig orka kriga, det är ju jättejobbigt, va? obekvämt och farligt. Va? Nej, sånt där, det, nej, ring mig när ni är klara, det där kommer inte jag inte liksom involvera mig Så, så det, det, demografin är en så här viktig, väldigt viktig struktur. Va? Demografi är dessutom väldigt enkel. Hur många sjuåringar finns det i kommunen nästa år? Prova med att räkna antalet sexåringar. Inte jättesvårt i år. Men, eh, men ändå är det så att det kryllar av kommuner så säger att det är så här många som startar skolan, nu måste ju köpa baracker. Va? Man har ingen som helst koll på hur många sexåringar som faktiskt kommer upp. Va? Så att man använder inte ens de här enkla, självklara liksom, sambanden. Och även om man bygger nya som man inte riktigt vet vilken mix det är, så går det faktiskt att göra modeller som är ganska bra på att göra den typen av saker. Va? Men ändå, eh, demografi finns och det är ganska stabilt. Va? Den slutgiltiga fertiliteten, totala fruktsamheten per kvinna i Sverige låg under nästan hela 1900-talet på 2. Alltså, under 40-talet födde man många, under 60-talet många och under 90-talet många barn. Så att säga. Men det var ju för att man sköt upp eller liksom tidigare lade sitt barnafödande. Antalet barn per kvinna är 2. Okay, vad gissar vi på att antalet barn per kvinna är de närmsta 20 åren? Ah, bra, det skulle jag också gissa på. Vi vet inte det, men det är en bra gissning. Har det legat stabilt i 80 år så kan det väl möjligtvis sig att ligga stabilt något decennium till. Var det, tänker vi Och den här normen när man frågar folk hur många barn vill ha, så, där, så säger man två. Eh, eh, så. Så Demografi är den ena, värderingar är den andra eh, saken som är ganska stabila. Det är nämligen så att vi upp till 30-årsåldern så bildas våra värderingar, sen så, så stabiliseras de. De unga skulle antagligen säga att de stelnar men jag föredrar nog kanske att säga att de stabiliseras alltså på, på en, den här höga och fina nivån. Då. Men vi ändrar inte värderingen särskilt mycket. Omvänt då så kan vi då säga att vill vi veta vad som är viktigt om 25 år, ja, då kan vi bara fråga 25-åringarna så vet vi vad som kommer att vara viktigt om 25 år. För det är deras värderingar då som kommer att, att vara de som är styrande chefer, journalister, och så vidare och Den tredje saken som vi inte kan göra prognoser för alls, det är teknologi. Men teknologi är både resultatet av ett samhällsutveckling men också katalysatorn för ett samhällsutveckling va? så hela tiden organisationer och teknologi måste hela tiden gå hand i hand. Gör vi stora IT-projekt som drar iväg så här utan att vi har funderat på våra processer, organisationer och så vidare vad vi gör, det går åt helvete. Och det kryllar av sådana. Nu senast såg jag Nordea slängde väl tre miljarder eller små pengar, av småspararnas pengar i sjön för ett misslyckat stort IT-projekt. Det går liksom inte. Och omvänt, också, gör göra en omorganisation som är jättestor utan att få med dina IT-system så går inte det heller. va Så det måste gå växelvis, och växelverka så teknik är viktigt. Men vi kan inte göra prognoser på teknik, för om vi skulle göra prognoser på teknik då hade vi uppfunnit den teknik som vi inte visste var uppfunnen ännu, men då fanns det ju, för vi har redan tänkt på den och därför kan vi inte göra prognoser. utan Det är bara teknik som är okänd som kommer att liksom så här rubba våra cirklar på ett sätt som vi inte kan se. Så därför kan vi inte göra prognoser på teknik, helt enkelt eller vi kan göra det, men då har vi ju sabbat det helt enkelt. Så det är ett dilemma. Men däremot så kan vi se vad har hänt i andra sektorer, så kan vi lyfta över det mönstret till en sektor där det ännu inte har hänt. Och vård, skola och omsorg är definitivt en sektor där det inte har hänt. Men då kan vi fråga oss, okay, om vi kör mönstren från till exempel bank och försäkring, vad händer då där i vård, skola och omsorg? De här tre sakerna tänkte jag prata lite snabbt om. Och jag tänkte börja med något som heter LEV-projektet LEV som jag gjorde när jag var analyschef på Socialdepartementet. som då betyder efterfrågan var välfärdstjänster. Liksom bakgrunden var ju den åldrande befolkningen. Den brukar man illustrera med den demografiska försörjningskvoten. Alltså hur många personer förutom mig själv måste varje person i arbetsför och ålder försörja? Här ser vi en graf från 1968 till 2050. Vi befinner oss här. Och vi kommer precis ur en period där vi aldrig haft så, så låg demografisk försörjningskvot. Det är ju för att 40-talister, eh, 60-talister och 90 talister alla befinner sig i eller bredvid arbetsmarknaden. Och 30-talisterna som är pensionärer är ganska få, föddes få barn under det oroliga 30-talet. Men det här kommer att gå över, då, ser vi, ju ganska nu. vi befinner oss här någonstans och det här driver på konsumtionen till exempel av sjukvård med ungefär 1,5 procent extra för att vi är lite äldre hela tiden. Va? Och då drar vi också lite mer resurser. helt enkelt. Ja, och då blir det här jobbigt, så då börjar man fråga ett projektgrupp som jag ledde hur kommer det kommer att se ut, vilka är drivkrafter, vad kan vi göra åt det, vad är stort och smått och så vidare. Och det försökte vi då beskriva i ett par rapporter. För att ytterligare ge er en en bild av den här demografiska transitionen vi är inne i så har jag ett dödsaroligt diagram, antalet döda här. Vi ser att 1751 så var det spädbarnsdödligheten de skyhög, det var populärt att dö ända upp i 10 Men hade man väl överlevt 10, ja, det var faktiskt som vanligaste dödsåldern runt 60-70 år. Då. Och hur ser det här ut framåt då när vi ser det här? Ja, då händer det inte jättemycket att hoppa lite upp och ner beroende på krig och farsoter och så. Men det händer inte mycket förrän vi kommer in på 1900-talet. Då händer saker och ting. Det är framförallt vatten och avlopp, hygien, minskade olyckor. Men sen mot slutet av 1900-talet kommer medicintekniken in och driver upp dödligheten ytterligare i åldrarna. Här tänker man ska fortsätta framåt. Och om en sådär hundra år ytterligare va, så ser dödligheten helt annorlunda ut. Va? Och det här, den här prognosen det är ju SCBs prognoser, befolkningsprognoser, och det enda vi vet om SCBs befolkningsprognoser det är att de alltid är fel. för SCB de kollar ju på historien, lägger på en linjal, lite mer komplicerat, mycket mer komplicerat, men de är duktiga, men i, i princip så är det de gör. Va? Så drar de ut det här sträcket, och då missar man ju all ny teknik, det alltså är till exempel hjärt döden som har varit, sjunkit markant för de senaste 20 åren. Missar man ju. Men det finns också de som säger att att även om man lägger på lägga på ännu minskad dödlighet, Så åbryter grej, till exempel, Oxford-genetikerna, säger att den första person som kommer att fylla tusen har just fyllt 50. Och jag tänker att det är jag. Och då kan jag fundera på, är han galen eller hur tänker han nu då? Jo, eh, han kan vara galen för all det. Men så han tänker det är ju att, att det, i alla länder finns det åtminstone någon som kommer att fylla 110. Va, som är 110 om 4-5 personer i Sverige i dagsläget som är 110. Det innebär att vi har 60 år på oss för en 50-åring. Någon 50-åring att bli 110 så har vi 60 år på oss. Och vad vi behöver göra innan dess, det är ju inte att bota alla sjukdomar eller alla saker. Utan ta, för just minst en person då, inom 60 år så måste vi kunna förlänga livet ett år varje år. Det är det enda vi behöver göra, vi behöver inte bota allting. Vi behöver, inte ens liksom så. Men vi behöver förlänga livet ett år varje år. Och det är klart att, ja det kan man väl tänka sig, någon gång kommer vi väl att kunna göra det. Va? Det är väl rimligt att tänka sig. Va? Om det sker inom 60 år, eller 600 år eller 6000 år, det vet man väl kanske inte. Då. Men, men att det kommer hända, det är väl rimligt. Va? Men eh, än så länge så tänker vi oss i alla fall i våra modeller, och så när vi funderar på det, att det finns en dödlighet fortfarande. Och varför är du intresserad av ålder? Jo, det är för att kostnader i vård och omsorg är korrelerade till viss mån till ålder. Här ser vi att de här gröna staplarna. Det är kostnader per person i olika åldrar. 45 49 -åring till exempel kostar då ungefär 10 15 000 kronor per person. 45-49-åringar kostar då i samhället, i Sverige som helhet, kanske 13 miljarder kronor. Sen ökar kostnaderna per person. Men eh, kostnaden ökar, vi dyra, när vi föds så är vi som billigast mellan 0 och 10. Sen här får killarna motorcyklar ett snöskoter och här föder brudarna barn. Eh, men det går liksom uppåt, så här, fram till någonstans runt 60 åldern kanske, då planar det ut här och sen så efter en 80-85 så går det ett strax strikt neråt här. Och det är ju döden som räddar våra budgetar här va. Eh, och det är ju jättebra, nu försvann min pekare. Inte bara döden som blir rädda. Ja, hur som helst. Och så ser vi ungefär detsamma, att kostnaderna på äldreomsorgen ökar markant med stigande ålder. En 95-plussare kostar någonstans runt 300 000 per person i genomsnitt. Det är ju för att hälften av 95-plussarna bor på särskilt boende och plats där kostar 600 000. Men igen då så ser vi att döden har också kommit till min mojäng. Här, A, A, aaa batterier Eller snurra lite på dem, och kanske. Bara för, för oxiden. Ja, bara Döden kommer här och rädda våra budgetar ännu mer. Av en ren slump så ser vi den här turning pointen då vid, eh, vid 87 års ålder eh, som då är eh, då också den typiska dödsåldern. När vi funderar på framtiden så, så brukar vi använda oss av någonting som heter mikrosimuleringsmodeller. Det roliga med mikrosimuleringsmodeller, det roliga med mikrosimuleringsmodeller är just att de kommer nerifrån och upp, istället för vårt normala tänkande när vi är liksom centralbyråkrater eller när vi är människor överlag, så funderar vi liksom uppifrån och ner. Och en sån här modell som vi då har byggt vidare och byggt ut lite mer, det kallas för CSIM. Och i CSIM så finns det 300 000 individer som, uh, som lever sitt liv här. De är dragna ur SCBs register och sen så uh, bor de i de här modellerna. Och då har vi lagt på alla saker. De går i skolan eller hoppar av. De går i gymnasiet eller hoppar av. De går i uh, högskolan eller hoppar av. De kommer ut på arbetsmarknaden och får ett jobb eller inte. De kan vabba, de kan få barn, de kan bli kära, flytta ihop, flytta i Sverige. De kan få cancer, börja röka, sluta röka. Och så vidare. Så att de betalar skatt och så liksom får min saker och sen så beställer de ut dem för att gå i pension och så går de i pension, så får de ADL-nedsättning, så får de hemtjänst och sen så dör de. Ja, och så vidare. Än så länge i alla fall. Och det här är ju ett helvete att få ihop den här typen av modellen som ni förstår. Alltså antalet nionde klasser ska stämma överens med antalet som får lungcancer, som ska stämma överens med, med arbetade timmar, som ska stämma överens med antalet inbetalda skattekronor, som ska stämma överens med antalet som går i pension. och så vidare. Alla saker ska stämma samtidigt. Och det är strikt helvetet kan jag berätta. Men efter ett par år så och då kan vi ju laja. Så till exempel så, så frågar vi oss vad händer i ett samhälle där ingen någonsin har rökt. Ja, då slog vi av chansen att börja röka och så, så körde vi den här modellen. Och vad händer då? Jo, då ökar antalet arbetade timmar och sådana här saker för att vi får minskade sjukskrivningar. Men vad som också händer är att antalet cancer ökar. Och då är det här, ups, nej det alla fattar väl att om vi skulle eh, om alla skulle aldrig röka så skulle antalet cancer förstås minska så måste det ju ändå vara. Alltså då börjar vi leta buggar och det är klart att det finns buggar i sådana här system men när man inte hittar något så börjar vi leta mekanismer och då visar det sig att varför ökar då cancern? Jo, det är för att den största dräparen för till att dödaren av rökar är ju hjärtkärlsjukdom. Och, och när du inte dör hjärtkärlsjukdom, ja då finns det någonting som så skönt heter vickarende dödsorsak, nämligen något annat man dör av. Och i det här fallet är du lite äldre och då ökar risken för cancer så därför så ökar cancer i befolkningen. Men det tänker vi inte, när vi tänker uppifrån och ner, då tänker vi, om vi inte hade cancer i befolkningen, hur skulle vi spara då? Ja, då skulle vi spara massor med miljarder, va? för det vet vi att så här mycket av, av liksom vården kostar cancer va? Men så är det ju förstås inte, utan då får vi så liksom dödsorsaker. I värsta fall är det demens som är skitdyrt. Va? Om folk håller på och ska ha vård och omsorg i ett decennium istället för att dö snabbt i en schysst lungcancer, det är ju liksom så här jätte, jättejobbigt. Va? Hemma så är humanister tycker jag att det är fint att folk då lever länge, men på jobbet är jag ekonom och då är det dyrt. Men, men, men ännu roligare exempel tycker jag när man när här mikrosimuleringar, det vill säga underifrån, det är en simulering av en fransk tågstation. Och i, I alla stora tågstationer finns det ju någon sån här gång där det går massor med folk åt det hållet, massor med folk åt det hållet. Och då när vi tänker på det uppifrån och ner, då tänker vi okej, okay, här ska vi optimera flödet, vi gör två filer, en går ditåt, en går ditåt, V den som går i fel fil. Och så kan folk trava på där i 3,2 km i timmen, liksom, så blir det fint. Va? Så simulerar vi det här och då visar det sig att nej, det optimala flödet får vi om 10 går i motsatt riktning i varje fil. Och då tänker man igen så, nah, nu är det är någon bugg här igen va. Eh, och så hittar man ingen bugg och, och då börjar man leta mekanismer. Och då visar det sig så att folk går ju inte i 3,2 km i marschtakt sådär i de här korridorerna utan några stod, går och kollar i sina smartphones och släpar sig fram liksom och andra kanske går med rullator och så några har vi turister som liksom inte vet riktigt var de ska och så vidare. Och bakom de här personerna så bildas det klumpar som liksom stoppar upp hela flödet i den här korridoren. Men har vi 10% som går åt det där hållet då kommer de att slå sönder de här klumparna så bildas det korridor där man kan pila Genom. Vi tvingar de här som släpar sig fram och tittar på smartphonen att gå på led istället och så får vi ett mycket bättre genomflöde. Och Det är klart att när vi tänker på det så, ja, det så, låter ju perfekt förstås, men när vi tänker på det utan att veta det här med mikrosolideringsmodellerna då kan man också börja fundera på det. Så här. Vi som inte ens fattar hur man optimerar att gå i en korridor, vi ska ändå få vård, skola och omsorg att fungera. Det är klart att det inte funkar, det är klart att folk kommer hamna mellan stolarna. Va? Det går inte, vi kan inte tänka komplext. Vi har inga som helst möjligheter. Några få av oss kan tänka komplicerade saker, kvantfysiker och sådana saker, men komplexitet, det finns ingen liksom ka mental kapacitet. Vi fattar ju inte ens att det är det. Va? Som jag började med, så tror vi att vårt skola och omsorg är enkla system, och så säger vi, om vi hittar best practice så genomför vi det. Eller vi låter de goda exemplen flöda emellan och sen så inför dem. Men det finns ingen idédarvinism. Dåliga idéer sprider sig lika bra som goda idéer. Va? Dåliga idéer dör inte av sig själva på grund av liksom någon så här kognitiv darwinistisk funktion. Så det finns ingen dödlighet på dem. Utan de sprids moden Det är modern. Nu borrar vi upp huvudet på folk och gör, skär av gärna, främre fontloben till exempel. blir de lugna. Ja, det var ju jättepoppis ett tag på 40 och 50-talet. Sen så, ja, så kom jag fram till att det var en dum ja, hur som helst, Här har vi ett exempel med eh, två stycken, ett positivt och tråkigt scenario, komprimerad sjuklighet och eh, ett där vi har, har just hittat en annan prognos än SCB. Så här ser man då att hälften av alla som, dör, eh, som föds just nu kommer att leva tills de fyller 100. kan man tycka det är ju jätte, jättemycket, men en tredjedel av alla som dör idag har fyllt 90. Eh, så, men vi gör de sjuka som idag alltså, de, de är sjuka som idag men De dör aldrig, så det här är ju ett scenario. Vi tror inte på det, för, för grav sjukdom är en bra prediktor för, för liksom förtida död. Alltså, sjukdom är en bra prediktor, så är ni sjuka, så... så är det jättetråkigt. Ja, eh. De, de, de två sista åren är vi som dyra. Så När det börjar bli riktigt dyra i sjukvården, ja då ska ni dra öronen åt er för då ligger ni riset. till. Så dödskostnaderna är dödskostnader egentligen de dyraste vi ser. Och Det är egentligen det som är korrelationen med ålder, som att vi dör vanligast när vi är äldre och därför är kostnaderna högre. Men det är egentligen mer korrelerat med döden än ålder. Så Skulle vi sluta dö skulle kostnaderna sjunka på högre åldrar, men skitsamma. Ja, eh. Eh, det blir dyrt på andra sätt, pensionssystemet till exempel, om Åbry har rätt, va, då räcker det inte att jobba till 75 som Reinfeldt vill utan då blir det snarare 750 eller sånt där. Va? Då får ni ligga i. Ja, Komprimerad sjuklighet, då, det är lite mer positivt än vi kan se i data idag. Det vill säga, vi, när vi är 65 så kan vi förvänta oss att leva ytterligare 20 år, 15 år i full hälsa, 5 år med dålig hälsa. SCB säger att vi lever ytterligare 2,5 år 2050, Den lägger vi på som friska år och sen så tar vi några av de sjuka år och gör om till friska. Så då lever vi ungefär 20 år i full hälsa och ett par tre år då i ohälsa. Och när vi kör det här då så ser vi här tjejer, killar, 40-talistpuckeln, 60-talistpucklarna, 90-talistpuckeln. Vi ser då hur de här för detta befolkningspyramiderna, eh, eh, hur de nu blir befolkningsmuffins va, och jäser. Uh, vi ser den här glasyren av ohälsa, den tjocknar ju högst markant, särskilt på det här området här, va, som vi inte riktigt tror på. Men ändå. Här har vi vikt ut äldre damer över 105, för att den ska få plats i diagrammet. Det är inte många killar ännu, men vi kommer ikapp i Vår medellivslängd knaprar ikapp kvinnorna, så eftersom kvinnor har börjat röka och kröka som reella karar Så har ni en långsammare medellivslängdsförbättring än vad vi har. Så vi håller på att komma ikapp sakta, men det har inte ännu inträffat som ni ser det. Ja, och vad, och det här kan man illustrera från en bonad till exempel hittade från 1845. Då liksom gick vi upp och så var vi på toppen av livet här som 50-åringar, Så gick vi ner och så var det döden. Och hur ser det ut idag då? Jo, idag är det snarare så att vi kommer upp till, i 20-årsåldern, på samma nivå, så håller den i sig till liksom, 60-årsåldern. Vi har inte alls den här, liksom, så här tydliga trappan i mitten av livet. Och Det är kanske till och med är så att vi borde liksom, trycka upp 70-åringarna till samma nivå som de andra 60-åringarna. också. Till exempel, Mick Jagger fyllde 71 i, i, i somras. Och han verkar vara ”still going strong”. Va? Det är inte förrän liksom 80-90, och kanske ännu högre, som vill bli gamla på det där sättet som vi tänker oss där att vara gamla Att mata ankor, till exempel, som är ju sinnebilden för alla. Det måste alla pensionärer göra, helt enkelt. Det borde vara någon lag på det. Ja, vad händer då? Jo, Äldreomsorgskostnaderna ökar med 70 procent, hälso och sjukvården med 30 av demografiska skäl men med ökad ambition och teknologi 80 procent. Det här kan man då fundera på, ambition och teknologi. Ambition är då när vi blir rika i ett land som vill lägga större andel av våra inkomster på vår hälsa. Och Det är väl rimligt att tänka sig. Vi, när vi liksom har rest överallt och ätit mer mat än vad som är nyttigt för oss, vi har platt-TV till alla husdjur och belysning i trädgården, och så vidare. Så, så, ja, då kanske vi vill lägga våra pengar på, på vår hälsa. Men det andra, teknologi, det brukar kallas för sjukvårdsparadoxen. Och det går ut på att eh, man säger då att vi kan, bara, vi kan bota allt fler sjukdomar. Och det innebär ju att vi kommer att efterfråga mer sjukvård. och Det innebär ju då att sjukvården bara blir dyrare och dyrare. Men, säger vi då som är nationalekonomer och inte fattar något om sjukvård, hur funkar det i andra sektorer? Om vi går tillbaka då 150 år och tittar på en, en komplex, inte lika komplex som vård, och omsorg, som vård skola och omsorg, det är det mest komplexa vi hittat på. Men om vi tittar då, hur det såg ut då så ser vi då att, att då så kunde vi välja mellan salt sill och barkbröd. Utbudet var liksom litet, priset var dyrt. Även om vi jobbade 6-7 dagar i veckan så kunde inte alla alltid äta sig mätta för volymerna var låga. Så volymerna var låga, utbudet låg och priset högt. Hur ser det ut 150 år senare? Jo, Idag kan vi flyga in färska jordgubbar från hela världen, vi kan välja mellan sushi, och pasta, och pizza och, och, och salt sill. Och, och så vidare. Vi kan välja hur mycket vi vill, priser har gått ner dramatiskt. Och så. Och vi ser så, det är precis det som har hänt i alla branscher, bank och försäkring, underhållningsindustrin, bilvarv, och så vidare. Alla liksom industrier. Så då tänker vi att är det är orimligt att inte vård, skola, omsorg skulle kunna göra samma sak förstås. Va? Det är bara det att, att vi måste liksom så här fundera på hur vi kan producera på ett annat sätt. Men egentligen så är det här problemet, ja, det kan vi välja mellan att lösa vi har egentligen bara tre val, var det är finansieringsmodeller, höjda avgifter, höjda skatter eller försäkringspremier, det är de tre sätten vi finansierar sånt i världen. Eller ska man vi ha besparingar, vi, nej du får inte gå i grundskolan med fria luncher, du får inte eh, gips när du har åkt sönder dina ben i skidbacken, du får inte hjärntransplantation eller vad det nu kan vara. Eller så jobbar man med effektivisering. Och då säger vi att vi måste jobba med effektivisering För även om vi hittar stålarna, vilket vi tror inte är så lätt, politiskt lätt, så kommer vi inte hitta personalen. Här har vi personalbristen enbart inom äldreomsorgen redan 2030 per län. Så någonstans mellan 1,5 och 2,5 procent av hela den arbetsföra befolkningen måste vi anställa. Och de kommer vi inte hitta, Och inte minst för att vi tänker oss att det kommer vara ökat specialisering, så att vi behöver ha flera specialistutbildade yrkesgrupper, och redan idag har vi svårt att hitta specialistutbildade surre till exempel, eller patologer eller vad det nu kan vara. Va? Så vi, vi kommer inte hitta den här typen av personal, och särskilt inte förstås i glesbygdslänen. Så vi måste jobba på ett annat sätt. Och det här leder då till en av våra fasta slutsatser, det här, inga, det här är inte en prognos, utan vi gör ju de här scenarierna, så säger vi att om vi jobbar på samma sätt som idag, då kommer det att se ut så här. Och då säger Säger vi att det enda vi kan vara säkra på är att vi i alla fall inte kan producera vård och omsorg på samma sätt som idag. Vi kan inte producera vård och omsorg på samma sätt som idag. För även om vi hittar stålarna kommer vi inte hitta personalen. Så det liksom går att Vi måste göra på något annat sätt. Va? Och då så, då så visar det sig att någonstans runt 0,6-0,7 produktivitetsökning per år utöver det som redan görs. Det görs en massa, men vi kan inte mäta det. Av skäl. Och det handlar förstås om att bättre hälsa och funktionsförmåga men också kanske fundera på liksom hur det ser ut i stort. Va? Inte bara bli bättre på att byta ut höftleder som har, har gått sönder utan också bli bättre på att göra prediktioner på var, var de har brutits. Va? Och kanske skicka ett sms till alla som har, har skelettur och så, så säger man så ja imorgon kommer snö snöa jättemycket, vi rekommenderar att du stannar hemma. Om du behöver äldreomsorg för att, eller hemtjänst för att gå ut och handla så får du det i morgon. Du kanske inte det i vanliga fall, men vi kanske har metrologi, liksom, beroende äldreomsorg, hemtjänst, för att få bort ner riskerna för dem som kan åka och liksom, halka. Eller så, så liksom ser vi vart är vi ska åka och ploga direkt och vart ska vi ska ploga flera gånger. Eller som Skoga gjorde och kom fram till att det är svårare att köra eh, rullator i 10 cm snö än bil i 10 cm snö. Så då sa man, ja, vi börjar med att ploga och sen vägarna. Kostnaden för snösvängen är ju densamma, va? men antalet höftledsbrott sjunker liksom dramatiskt. Här. Så att när vi börjar fundera på hela resan här och börjar samla data, GPS-koordinater, väder och så vidare, och inte bara liksom så här precis i vårdögonblicket, utan också titta på hela resan som personer har, vad har de ätit tid? vad är motionsvanor och så vidare så kan vi börja lära oss saker på riktigt, liksom, för att vi ska kunna göra förebyggande, men också för att vi ska vita kompensatoriska åtgärder. Det här är inte science fiction, den här typen av system finns till exempel i USA i ett av deras vårdsystem, så får eh, köldastmatiker får ett sms när, när man ser att det är så här, Oj, nu kommer det bli en riktig kallsfront här, kalsing, Eller vad heter det? Just det. och då ser det bra om du stannar hemma. Ja, tillgänglighet och hjälpmedel, fler arbetade timmar förstås, men effektivare vård och som innebär bättre resultat och minskade kostnader samtidigt. Men det innebär ju inte att vi kan liksom jobba mer med, den, med det sättet vi gör idag. Va? För redan idag så är kommuner och landsting den sämsta arbetsgivaren mätt som sjukskrivning. Så det är klart att några kan vi piska lite hårdare, men, eh, men antagligen inte generellt sett. Va? Så Vi ska inte springa fortare på samma liksom felaktiga sätt, utan vi har slagit i någon sorts tekniktak. Vi måste byta teknologinivå för hur vi producerar helt enkelt. Va? Och det här är ju liksom, äh, kräver ju jättemycket nytänkande, forskning och framförallt kapitalintensitet. Och här har vi ett exempel på kapitalintensitet för äldreomsorgen. Då, med HAL som ett exoskelett. Man backar in varje ring har en servomotor och små som, som mäter nervsignaler på huden. Och sen så översätter den det till motorsignaler och sen så förstärker den bärarens muskler. Varje arm kan lyfta 70 kg så att den äldre kan gå ner och köpa 140 kg kattmat. Utan hjälp från hemtjänsten eller så kan vi ge den till, till personalen och minska antalet utslitna ryggar. Värderingar då? På institutet så gör vi något som heter World Value Survey. Och I den så frågar vi då ett stort antal människor, runt 80 000 i 100 länder. De länder som har varit med längst har varit med i ungefär 30 år. Eh, och Då gör vi något som heter bland annat kulturkartan. Och det här är kulturkartan. Här har vi själv, eh, självutvecklingsvärden, här har vi sekulära, rationella värden, här tror man på kungen, och Gud och familjen och, och traditionella saker. Eh, här tycker man att det är viktigt med att, att, uh, ta över huvudet, säkerhet, fysisk säkerhet och sådana saker. Och här blir det då mer självförverkligande värderingar. Och Då ser ni Sverige, vi är helt extrema. Vi är högst upp i hörnan där. Vi är världens mest individualistiska folk. Det finns inga andra länder som är mer, eh, mer extrema än vad vi är. Vi vill verkligen göra saker själva. Vi vill att det ska vara fokus på oss. Vi tror ju gärna bara för att vi har kollektiva lösningar att vi är kollektivistiska. Men så är det inte. Utan alla våra kollektiva system de är ju riktade mot individen och nästan aldrig mot eh, familjen. I Japan kan du under vissa omständigheter vara eh, försörjningsskyldig ute ut i kusinledd. Va? Och det är jättetrevligt förstås att uh, ha en sån stor familj och så. Men uh, har ni att kusiner, då är det ju inte särskilt skojigt. Va? Utan då vill man ju göra att någon annan gör det. Eller sig själv för all del. Det skulle hon aldrig vilja ta ansvar för mig. Vill jag knappt själv faktiskt. Uh. Någonting som det här driver på då, det är oberoendet. Det här ser vi från början på 80-talet när vi frågar vad är viktigt när du uppfostrar dina barn. Ja, det går oberoende från ungefär en femtedel, knappt femtedel upp till tre fjärdedelar som tycker oberoendet är viktigt, en, viktig, en av de viktigaste egenskaperna när vi uppfostrar våra barn. Och hur tänker vi oss då att det här ska komma till stånd? Vetenskap och teknik kommer att göra våra liv mer hälsosamma, enklare och mer komfortabla. Och då får man hålla med på det här, ett, inte alls håller jag med om det här uttrycket, eller tio, helt och hållet. Och alla de här strecken går neråt utom ett, tio, håller verkligen med. Håller helt och hållet med så det här, det här tycker folk, att vetenskap och teknik kommer att göra vår liv mer hälsosamma, enklare och mer komfortabla. Och så är det ju, va? vi har fått smartphones och går vi in på Amazon så behöver vi inte ens veta vad vi tycker. Va? Utan vi får säga, ja, folk som har tittat på den här boken, de tycker också om sådana här böcker. Jag behöver liksom inte hålla reda på sånt va? Google gör personliga profiler, ja, jag mig med för mina träfflistor och så vidare. Och det här gör man på global skala. Det finns redan idag. Det här kan man göra för miljarder användare och det görs redan. Men i sjukvården, där står det att stänga av mobiltelefonerna. Det finns ingenting av den här teknikutvecklingen de senaste tio åren i att knyta samman oss som har liksom nått offentlig sektor. Och i hög grad, dels för att det är förbjudet förstås i i i mycket men också för att vi är dåliga på att göra den här typen av innovationer. Ehm. Autonomi är ju extremt viktigt, vi kan och vi vill, vi vill göra själva, men det är viktigt också att komma ihåg att inte alla och inte alltid. Va? Ibland så vill vi ha stöd, vi, hjälper, vi är oroliga, vi vill ha liksom så här ett bra samtal, ett långt samtal och så vidare. Va? Men, eh, men inte alltid, långt ifrån alltid. Och ofta är det personalen och strukturen som är broms för, för liksom den tekniska utvecklingen. man försöker ge de äldre Ipads till exempel, så säger personalen nej det kommer de gamla inte klara av, det här är för svårt, de har ingen teknikvana. Och så får de de gamla, vet ni vad det här är? Nej, men jag provar gärna. Alltså då ser vi att, att liksom personalen, patienterna de vill gärna ha det, men personalens, strukturerna är broms. för det här. Så att vi har en tydlig skiljelinje här mellan vad, vad strukturerna egentligen tillåter och vill göra. Teknik, då? då vad är viktigt? Det ja, alltså är centralt va, med big data. och De som är bäst på data kommer också bli bäst på verksamhet om de också kan implementera. Och Implementera är alltid, alltid svårt. Va? precis som jag sa, Goda exempel sprider sig lika bra som dåliga. exempel. Det finns ju redan maskiner också för att hantera den här typen av big data. och till och till med komplexa data. Och som vi var inne på tidigare så, så Världens bästa jeopardy spelar ju inte längre en människa utan det är ju IBMs superdata Watson. Men efter 2011, när de spöade upp de två dåvarande amerikanska stormästarna i så har Watson suttit på en cancerklinik för att ge beslutsstöd. Och då läser Watson igenom några hundratusen forskningspapper på just din diagnos på just din data. hittar eh, diagnostvillingar med liksom typ snarlik DNA, snarlika liksom levnadsvanor och så vidare. för att ge en sannolikhetsfördelning i vilken, vilken cancertyp du har och när man har bestämt sig för det. Också vilken behandling man ska få. Va? Och Det är klart att det finns ju ingen nu levande läkare som plöjer några hundratusen forskningspapper ens under en livstid. Va? Så den här typen, att hantera den här typen av kunskap, det går inte att göra manuellt. Och igen, är kunskapen är komplex så har vi inga som helst förutsättningar att hantera det här. Va? Så det mesta i vårdskola omsorg är ju komplext och det är stora forskningsmängder eh, som vi måste kunna. Men vi kan inte göra det. Va? Men vi tror att det är enkla system och därför tror vi på lagstiftning, vi tror på kliniska riktlinjer och så vidare. Men inga av de sakerna har någon eller väldigt liten påverkan på resultaten och kvaliteten. Och De som är värst komplexitet är ju de sjukaste. Va? De, den procenten med högst vårdkonsumtion de besöker minst sex kliniker, men gärna fler va? Eh, kliniker per, per år. Och det är klart att Vi som inte ens kan optimera hur man går i en korridor på liksom bästa sätt, hur fan ska vi kunna optimera ens de här personerna? Vi vet att 3,8 procent av befolkningen står för 50 procent av sjukvårdskonsumtionen. Så att det är liksom så en väldigt skev konsumtion, det är väldigt få och just de komplexa, de är dyra, de är svåra, de klarar vi inte av. Just för att vi tror att det är simpelt. Va? Och det är kryllar av teknik som är på ingång, va? Helt, eh, massor massa olika saker. Eh, och vill man veta vad som kommer så är det quantified self-rörelse man ska googla lite på och, och kolla lite mer på de där. Va? Självtester. För första gången så kan vi liksom börja utgå från en komplett bild av varje människa. Men det är klart att en del vill inte dela data, det måste vi acceptera. Men de kommer få allt få sämre vård, och skola och omsorg. Eftersom det här komplexa processer så är det bara de som delar data med de här systemen som kommer att få bra vård. De andra får samma vård som du. Och igen, är det enkla saker, absolut, funkar klockrent, kanske världens bästa vård och omsorg. Är det mer komplext, skitdåligt, faller mellan stolarna och så vidare. Och det gör det i alla länder. Det är liksom så att alla har samma problem av samma skäl. Det handlar inte om eh, privat eller offentligt, det handlar inte om förstatligt eller kommunalt. eller sådana saker. Det spelar liten eller ingen roll. Alla saker som man funderar på, klassstorlek, betyg, tidigt och så vidare, spelar liten eller ingen roll. Och det är för att vi tror att de är enkla medan de är komplexa helt enkelt. Ja, Men vi behöver också hjälpa beslutsfattande maskiner. Va? I PubMed finns det just 17 miljoner artiklar öka ökar med 700 000 artiklar varje år. Vi kan inte kunna, vi kan inte kunna, läsa den här typen av artikelmängder. Men vad har då naturen gjort för oss för att vi ska klara av det? Då? Jo, det har, har gett oss ett uppblåst ego. Eh, om det frågar amerikanska collegeprofessorer så säger 97 procent att de tillhör den bästa halvan i sin yrkeskår. Och det är klart att det funkar liksom inte. va? Men det spelar ingen roll vilka vi frågar. Om vi frågar folk, till exempel enhetschefer i vård, skola och omsorg, och där, är hur är er verksamhet? Är? Så här, ”Ja, jag är väl strax över medel skulle jag tro.” Själv ökat så är förstås 10 procenten sämst. sämst. Men det är klart att om man frågar er, om ni är en samlad yrkeskår, ja, det är 10 procent är sämst av er. Upp med en hand. Nej, jag vill åtminstone en medel. Kanske till och med 7 men det vill man inte säga. Man vill inte förhäva sig, va? Men det, det där med att vi inte kan se att vi behöver förändras, det är det som är den verkliga liksom, eh, begränsningen. Det är det som gör att vi inte förändras. För jag behöver ju inte. Jag tillhör den bästa halvan. Det är ju de andra, lite oklart, som behöver förändra sig. Så därför måste inte jag sätta igång. Va? Och därför gör det att vi måste mäta, vi måste jämföra, vi måste bygga in beslutsstöden. Och det är också för oss patienter. Va? Det är inte för att vi är i offentlig sektor eller vård och omsorg, eller sånt där, utan för att vi är människor. Det är så vi är. va. Så Då måste vi bygga in det i liksom diskret i vardagen. Och hur tänker vi oss då att det kommer att se ut? Jo, all rutiniserad sjukvård, inklusive psykiatri, är automatiserad. I huvudsak är det intelligenssystem som förskriver all medicin och som gör diagnoser. Terapi däremot, att ta i folk och så vidare, att känna och så vidare, det, det kommer fortfarande att göras av människor som att det är mycket svårare att robotisera, dyrare och svårare. Så att det i någon mening så är läkarens arbete är lättare att eh, automatisera med de nya tänkande maskinerna en eh, robot eller uskans jobb som alltså, du måste båda tänkande maskiner och robotar som är, liksom är, som, är som är duktiga. Så det kommer att ta längre tid. Det kommer att göras någon gång förstås. Så. Primärvården läggs successivt ner, blir någonting nytt. Med hemdiagnostik, fler hembesök, kanske labbar på tunnelbanan, spårvagnar och så vidare. Och det här gör att vi börjar behandla risker snarare än sjukdomar. Alltså, det vill säga du med din DNA, med dina föräldrars sjukvanor, med dina, din sjukdomshistoria, ditt yrke, dina vanor, dina matvanor, dina motionsvanor och så vidare, så kommer han ha en ökad risk för just det här och det kan du minska genom att äta broccoli. Framförallt är det väl motion tyvärr, men eh, som nästan allting kan minska skitjobbigt, men så är det faktiskt. Eh, eh, men broccoli är säkert också en god väg. Så. Du kan äta broccoli. broccolipaj. Och konstanta utvärderingar förstås som vi kan plötsligt göra på ett liksom vettigt sätt. Att när vi kan hålla reda på var är alla prylar vad använder till, till och så vidare då först, och först då kan vi egentligen fundera på att bli effektiva. Idag vet vi inte ens om vårdprocesser. Vi, vet inte ens, vi kan inte göra vårdprocesser, vi kan inte beskriva en vårdprocess annat än om vi intervjuar folk eller tittar i någons journal, Och Då är vi inte ens säkra på att vi har alla journaler. Alltså, så, vi kan inte beskriva vår process. Så säger vi, ja, vår process är viktigt. ja men vi mäter den inte. Vi kan inte beskriva den maskinellt, vi kan liksom inte beskriva den i statistik eller data, alltså vet vi ingenting. Men alla tjatar om att det där måste funka bättre och så här måste funka. och så bildar vi små grupper med, med liksom så här olika typer av multidisciplinära team eller andra dyra saker som ska sitta och pladdra om saker och ting. Va? Det är jättedyrt. Och har inte jättebra effekter heller. Det blir jättetrevligt, personalen få sitta och fika mellan liksom, skola, polis och kyrka. Vi sitter en gång i veckan och fikar och det är så fint. Och nu får jag reda på mycket vad de gör. Men blir det någon samordning kring Kalle som håller på att riskera att åka ut? Nej! Ingen som helst faktiskt. Men i Danmark har man data så bygger man på så här Det här har vi Här har vi skolk, Vi har den här, här gängbildning, jag åkte fast för, för snatteri och så vidare. Och så börjar man jobba med de där eleverna, du tar tag, i det är bäst att skolan gör det, eller att vänner nu är som ska göra det. Och så börjar man jobba med just Kalle och då börjar man, det börjar hända någonting. Va? 10 har gått ut grundskolan utan att kunna läsa och skriva. Och det är konstant sedan 70-talet. Ja, det var 13 faktiskt. Det, så Det har ökat lite grann, men det är i princip runt 10 va? Men vi gör bara åtgärder som har liten eller ingen påverkan. Så Alla de här sakerna, alla så här dåliga saker funkar inte. Utan Vi tittar på system som är genomsnittliga och det kan vi tala på med. Och målet är förstås att bygga en komplett bild av varje individuell patient brukar personliga simuleringsmodeller, och det är det det är det de gör för sig själva. Va? Och förstås att bygga upp kunskap och behandlas effektivitet på olika patientprofiler och så vidare. Och hela tiden kontinuerligt förändra råd baserat på data just nu, inga kliniska riktlinjer. Va? Det tar sju år för Socialstyrelsen att ta fram en klinisk riktlinje i genomsnitt, de på i 20 år har tagit fram 12. Hur många sjukdomar finns det? Ja, vi vet inte riktigt, men det är i alla fall över någonstans runt 20 000 som vi tror. Sen så vet vi ju det mesta inte ännu. Va? Så, att det är liksom så att, vi är inte på någon väg, va? vi måste göra på ett annat sätt. Äldreomsorgen, det mesta städning, matlagning, personlig hygien sköts av robotar. Eh, vi industrialiserar basbehoven. Vi har samma effektivitet som, och struktur som snabbmatsrestauranger för renlighet, fysisk terapi och mat som vi är inne på va? från början. Va? Och då Åker du till så det Skogås och tar en Mac, Big Mac, om det finns en McDonalds där, eller om du åker till Hongkong, va? så smakar de likadant, de har stenkoll på sina processer i vården, omsorgen och skolan så är det slumpmässigt, du vet inte vem som kommer vad de kommer att göra, vilken diagnos du får eller vilken lärare du har och så vidare. Och all oönskad variation är alltid ett tecken på dålig kvalitet all oönskad variation är ett tecken på dålig produktionsfunktion men då måste vi mäta variation idag har vi ingen aning om variation vi vet inte, men då måste vi mäta i realtid hela tiden, det är så man gör fysisk aktivitet som sagt är jätte, jättebra. Ja, den är jätterolig. På alla nivåer som vi kan kan vi liksom ha fysiska aktiviteter och det borde vi stödja. Men också så att hjälpmedel blir husdjur. par och är bara början. Vi kanske har exoskelett som hoppar ur garderoben när det är vackert väder. Britta går på promenad. Jag vill också gå med. Jag vill också gå med. Gå med. Och med och så vidare. och Att vi har hjälpmedel som tjatar på oss för att vi ska få till livsstilsförändringarna som vi liksom behöver. Va? Men vad utmärker då patienter som får den bästa vården under övergångsperiod? vi kommer vara envisa, till ett friska, höginkomstbo i storstad, tekniskt adaptiva. Och det här kommer leda till ökade klyftor i såväl hälsa som vilken vård man får. Och Det är för att de rådande strukturerna inte tar till sig det. Det finns några som går före, Så alltså quantify self-rörelsen. Vissa, vissa, vissa personer kommer att gå före. Patients like me kan du gå till USA, du kan skicka saliv dit så får du DNA, DNA. Sen kan du leta upp en DNA-tvilling i sina register och sen kan du ha en DNA-tvilling som har samma sjukdom, samma läkare och så kan du börja chatta med den där personen om vilka bimärkningar, vilka livsstilsförändringar, gjorde den för att förbättra sig? Alltså du kan få väsentligt mer personifierad vård gratis på nätet än vad du kan få om du går ner till en vårdcentral. Och det är för att vi i de våra normala strukturer inte vill förändra oss, för att vi tror redan att vi tillhör den bättre halvan. Och Det nya kommer underifrån, trots rån aktörer. aktörer. Skulle ni vilja vara med så är det datadrivet utvecklingsarbete. Vi vet hur man blir bättre, vi vet hur man förändrar sig. Och Det är bara att genom att mäta och kontinuerligt följa upp och prova och göra om. Det är det enda sättet som människan har hittat på för att bli bättre. Det finns inga alternativ. Ni kan spå i kaffesump eller astrologi och sådana saker. Det har människan också provat halvbra faktiskt. Uh, knappt halvbra, när jag tänker efter. Vi måste misslyckas mer när vi gör, eh, när vi gör eh, experiment för att vi ska utveckla den nya vård, skola omsorg. Om vi inte misslyckas, ja, då gör vi inte saker som vi inte kan. Va? Vi måste göra saker vi inte kan och då måste vi mäta strukturerat för att jämföra oss. Är den här förändringen också en förbättring? För oftast är det inte det. Det är ofta så att vi gör en förändring som faktiskt också är en förbättring men efter tre år så har vi vridits tillbaka till samma sätt att jobba för att vi är komplexa system som är inkopplade med varandra. Va? Så när du försvinner åt det här hållet så står omvärlden så säger ”Hallå, vad tog ni vägen? Vi förväntar oss att ni gör det här. Men det har ni slutat med att göra, så jag sa och sakta, Så är vi tillbaka. Och så gör vi precis som för tre år tidigare. Och mäter vi inte så kommer vi inte ens märka utan vi säger: så, ah, Vi jobbar med den här nya lin. Eller något sånt där Men vi gör precis som vanligt. Va? Och så förstås eh, koppla upp befolkningen eller sådär. Och så måste vi inse att det komplexa system. Allt annat är omöjligt. Va? Och det är egentligen först när vi börjar ha den här typen av system som vi faktiskt kan göra eh, patient och brukar centrerad och jämlik vård va, på riktigt. Det går inte att göra. Alltså vi har tio miljoner patienter, på ett år så är det sju miljoner personer som går till vården, inom tre år har hela befolkningen gått till vården. Och så pratar vi jämlik vård. Så, ja, det låter ju fint, men vad fan är det då? Jo, det är faktiskt att de här tio miljonerna, om de har samma problem så ska de få snarlik vård. Va? Och det är klart att det inte går! Hur ska vi kunna göra det utan att mäta och liksom ha beslutsstödssystem? Särskilt inte för de med komplex vård. Va? De vet vi inte ens hur de ser ut. Vi vet det deras processer. Vi måste bygga system som gör det här. Vi måste inse att vi inte kan kunna manuellt. Det går inte. Det är helt omöjligt. För Vård och omsorg är komplex, och inte bara alltför komplext. Så fort någonting är komplext så fattar vi faktiskt inte hur vi gör. Va? Jag skulle vilja avsluta med en eh, manifest som jag fick av Ruslan Savic och Siv Johansson som jobbar på Internet som jobbar med internetpsykiatri. De säger att allting som kan göras av maskiner ska göras av maskiner. Allting som kan göras beslutas av konsumenter ska göras beslutas av dem. Allting som kan göras enkelt, effektivt och roligt ska göras så. Allting som kan mätas ska mätas. Du och jag skulle vilja ha patienter, du och jag skulle vilja arbeta där. Och om vi... Vi kan liksom jobba med en besinningslös automatisering enligt de här första punkterna, men aldrig glömma bort att du och jag skulle vara patienter där, du och jag skulle arbeta där. Då alltså kommer vi få jättemycket high-tech som också ger oss råd till en nödvändig empatin. Tack! Vilken jäkla resa! Nästa, vecka, nästa, nästa, gång, nästa år får du en vecka istället Anders, det här var helt fantastiskt. Jag kommer att prata lika fort, det bara är bara mer, mer grejer. <laughs> Och vi kommer att ha ännu mer ben än vad vi hade nu. Tyvärr, jag är jätteledsen, men jag har ja. ingen broccoli att ge dig, så du får choklad också. Oh. Och så tar vi frågorna i paneldebatten i eftermiddag, smaka på dem igen. En applåd för Anders. Tack, Tack så jättemycket.